Siri Barja här. Jag är kock och matstylist. Och i den här programserien så kommer jag laga gröna snacks och snacka med vänner. Iva, det är dags nu. Snacka med Siri presenteras av Felix Vegetables, vegetariska lunchrätter. Idag ska vi laga superhärliga drinksnacks. Jag kommer göra en tomatsalsa med bönor och härlig lime, rödlök och massor med koriander. Och sen kommer vi också göra något av min favorit, sweet potato fries, alltså sötpotatispommes. Iva, yeah. You start with chopping all the vegetables that we're gonna dip in the salsa. But first ska jag börja med sweet potato fries, för de ska vara tid i ugnen. I love sweet potatoes. Hög värme är jätteviktigt när man lagar. För de blir fort klara. I asked someone to tell me about all the cool Swedish words. Okay. And the first thing they taught me was moshning koshning. Moshning and koshning. Then I discovered that it's not as cool as I thought it was. No. And also tjena mitt bena. Tjena mitt bena. That's not cool. Tjena. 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 Tja. Tja, that works. Hej, hej. Hej, hej. Works. Vi har kärnat ur tomaterna som ska ner i den här bön- och tomatsalsan. För att vi vill liksom inte att salsan ska bli alldeles blöt av det här innerdelen av tomaterna. Man bara delar på mitten och sen så bara kramar man ur det. Går det bra? Ja, jättebra. Köpt majonnäs, för det tycker jag funkar minst lika bra om man kryddar upp den. Så det ska vi göra med lite lime, lite koriander och även lite vitlök för att få lite mer smak, salt och peppar. Med den här mixningen så får man dels en väldigt fin grön färg, men också får man ut smaken av koriander väldigt mycket, och det älskar jag. Och sen kommer gästerna. Gästerna? Ja. Ah. Gästerna. Ah, ja. Yeah. För att dricka. Ja, det var det. Like, that sounds delicious. No way. Vi ska inte äta. Ja, jag viskade inte. Klart! Sötpotatispomfrit. Lime och koriander dip slash aioli. En superhärlig tomat- och bean bowl med rödlök och vitlök och goda grejer. Och till det här så kommer vi servera massor med färska härliga grönsaker och tortillachips. Ja, bra. Är du hungrig? Mycket hungrig. Jag kallar det Wolverine dip. And you can do this. En trippel dip. Så du kan ha trippel dip. Wolverine dip. Om du är hungrig, du kan ha dubbel Wolverine dip. Akta skägget. Varsågoda! Morsning, korsning. Morsning, korsning.